Så. En avsplitt, onekligen. Visst är det så, det kommer sättas press. Insta på fokus. Som jag sa tidigare, ansvar för oss att rotationen är inne. De har bestämt att bomb är inne. De har spottat det. Och sen har de en liten mörk. Kolla Lind, vi fick inte ta del av det, men Krabban löser den här midlurken i alla fall. Kan han lösa en spelare? Till visst kan han det, det är instahuvud. Och han bör spela hemma hos farfar all day long, alltid. Och titta vad det går. 4-1 och fokus levererar in. Det är lite så. Väljer fokus och målar bakom. Han försöker lura att han inte skulle befinna sig inne. Men titta, de är vakna på den då, trots att målen ligger nere. Liam är i en position. Han sitter det här. Vet inte om ni har följt NIP, exempelvis på Ancient. Ofta att de kryper ihop med en spelare där. Vågar man sitta kvar? Det är frågan. Går man på duell första spelaren som blir kontakt i den positionen, då blir det jobbigt. Det blir jobbigt. Undan stannar av. Återigen samlar man trupperna. Det är drygt minuten kvar. Det kommer att bli mail 09 som kommer att sättas under högt, högt tryck. Frågan är om supporten i form av Lind kommer kunna få någonting uträttat. Det kommer han inte i det läget. Där har vi faktiskt Rundell-smoken också. Eliminerar en spelare och nu är det Liam Solo kvar där inne på site. Frågan är om han släpper upp dem. Det här är, vill vi nästan se från Liams position. Han släpper upp. Han får en etta. Han får inte. Jo, han får. Nej, det får han inte. Ah, lite choke där får man väl ändå kalla det. Men det är ändå ner i 2-2. Han vågar väl inte vänta längre. Han är väl rädd någonstans att en tredje spelare ska söka honom. Och titta på den nejden. Dessutom har smoken fadat. Inga jutis som direkt kan rädda han ur den här situationen. Det är nejd och flash. 20 sekunder kvar. Han måste avsluta A. Nu väljer han planta lite mer safe. I detta läget. Man gör en split på CT faktiskt. Man gör splitten. Nu får han information. Lin får information. Han befinner sig på site. Nu måste det hjälpa sig åt. Steps bör ju vara lite försiktig. Dinken är där med mycket mer än så är det. Man har inga utis på Steps heller. Och dessutom är det plantat för. Vågar man hålla den? Det är 10 sek. Han chansar fullt ut. Han håller 10 sekken. Vågar han? Ah, det kommer vara på det berömda. Ah, klarade 10 sek. Det gör inget att eliminera. Går heavy mitt nu, åtminstone en spelare. Krabban är fram och nosar. Nu går det undan, det är aggressivt på båda hållet. Bollen ligger ner och de måste backa av eller gå in cave. Den en, de blir lite split på de två T-spelarna. De är fram och nosar och de hjälper, de supportar inte varandra mid. Det går till fördel i mittkassan då i antal kills, men de supportar varandra i lite fel angles mitt. Steps återigen. Och här ser man ju lite prov på att man inte har spelat Ancient så mycket. Steps med AWP ungefär i samma positionering varje gång. Man känner väl inte samma trygghet och vandrar runt på kartan som man gör på övriga maps. Ja, de glider in på A, men det är 3-2. Nu är man genom smoken och hör jag. Nu är man genom smoken. Liam vinner den och det är bara en spelare kvar. Lågt HP och då vinner man duellen där också. Saurus, 16 frallor. Går starkast över på CT-sidan. Va? Det där blev väldigt, väldigt konstigt. Men, ja. Krabban! Het get på krabban just nu alltså. Vilken entry han är. Steps däremot. Tyvärr. Vinner inte duellen långt så det är ändå reducerat. De kvitterat i antal spelare. 4-4, fokus framme, aggressivt, vinner den duellen. De får inte information på spelare 2 heller. Viktigt såklart. Han vinner den med lågt HP. Lite tjock och passisarer som var stark tidigare. Har man erövrat A-site, visst har man det. I detta läget, Cobra, AWP, UPS på en M4. Måste nu redan nu känna att det inte är lönt att gå för detta. Men man går ändå fram lite sakta. Krabban! Är med på faktiskt en spelare kommer ut boost. Men vinner inte duellen. Lågt HP på ena spelaren. Och nu kommer väl ändå Carlet att det är overnight denna runda.
Den spelar man gärna ser är kvar i rundan. Traden finns där, mail 09, kanske dags att kassera in en trevlig runda. Nej, den kommer åtminstone eliminera röd spelare. Visst är det så. En spelare återstår. Är de vakna på detta? Är de vakna på detta? 3-3. Steps över i AVP-duell. Ah, förlorade den. Det blir en liten sån jiggle peak som ställer Steps en aning. Abban uppe på lådan. Det är det de inte visste. Att Passisaurus faktiskt var kvar i smoken hela tiden. Det är bara Lind kvar. Solo mot tre stycken spelare. Och du är lite av en klatschgud. Men det är såklart otroligt svårt. Och än en gång ska påminnas. Ancient. Första gången man spelar en official match på Ancient. Och det kommer tryckas av, eller? Nej, man är förbi Molly och Nade åtminstone. Man trycker ut på den. Support Flash Lin väljer att trycka. Och det är väl där man har spått lite öppningar tidigare. Jag förstår Carlet. Vinner första, vinner andra. Det är faktiskt en Molly som eliminerar spelaren. Om man har en 4-3. Ska man dra det till en overtime? Eller hur ser det ut? Nu kommer det tre stycken i full kareta. Var ligger den Molly? Upp, lägger en liten salva. Det kändes som den mollen inte riktigt låg 100. Och det gjorde den inte riktigt heller. De kan stå kvar i piken. Och nu har de lite retake smoke på sin agenda. Det ser vi där. Pang. En liten bladkvist siktar man på uppenbarligen. Jag vet inte var den hamnar då. Mot långa eller? Nu kommer flashen in. De måste ju såklart gå för den. I 30:e runden den sista. Det ska avgöras här. Och nu mollen ligger nere. Kommer såklart fördröja. De väljer att smoka den. Kommer någon sätta sig i röken. Och nu är det salvor all over. Och det är bara en spelare kvar. Han löser defen. 1-4. Han löser defen 1-4, han gör en krabban. Det ska inte få hända. Som vi har sagt tidigare, det är karta nummer 2 som ska upp på tapeten. Det är overpass. Stor fördel tycker jag Lil Mix Kassa på den kartan. Det är 4 med armor, kit och smoke på CT-sidan. Man väljer att gå en trippel lång. Faktiskt växlar upp det. Men kolla, jag vet inte, är det någon research gjort här? Dunkar man B i detta nu? Är det fri site, öppen site? Det är bara en liten heaven-spelare som försöker connecta lite skott från heaven. Han gör det, fokus tar stryk. Går i duellspelet mot en ult. Kanske inte det absolut bästa. Vi har full, höll upp sig, armor på samtliga. Det har vi inte, utan det är krabban som tog laget före jaget köpte util. Plant nere, det jobbas 5-5 retake. Och information steps för det, kommer man få hjälp? Är det någonting att undgå? Eller tillgå heter det kanske. Två spelare på väg in. Man är över, krabban löser en utan armor dessutom. Väljer att glida runt stepsen nere. Heaven killen ställer till problem, det gör han inte. Lin löser och Mail 0 löser en och en 3-2 lågt HP. Passisaurus. Han är med på lurken, han är med på lurken. Man bör vara lite försiktig här med kittet. Finns, men det är, det är faktiskt inte upplockat. Mail 09. Mail 09 får du en till, visst får du det. Jag har en trea i runden. Det blir ju alltid att man blir lite passiv. Nu kommer det inga ned. Nu kommer det inga ned. Nu kommer det en popflash istället. Där är man på vaken. Man är riktigt vaken. Men vaken på sist också. Det är klart man är. Han har eliminerat Lindy. Så man vet var han befinner sig. Vågar man trycka. Vågar man sätta press på honom. Men det gör man inte. Man jobbar på sitt övertag istället. Jag tycker det är smart. Och nu kan man återigen börja. Lite. Tips och trixa den här rundan. AVP:n drosar ner i konne. Väljer att ta skydd där nere. Om vi ser informationen bakom. Vågar man hålla detta? Nummer 8. Vem är det? Det är fokus. Håller han backstabben? Han håller den men den... connectar. Åh, snyggt gjort av krabban. Liten old school hopp. Så hoppar man med AVP:n på 1.6. 4-2. Sitter ABC just nu. Widar man till... det är nära att connecta 20 HP. Har man ned till det? Inte tillräckligt djupt dock. Inte tillräckligt djupt. 10 HP återstår. Man går på den här retaken. Men det är för att man har en jättelög fokus för att lämna. Han har ryggtavlan till. Och vad tog han ansvar för? Frågetecken. Han är ute och det är bara en spelare kvar. Om man vinner den duellen. Split. 3-2 just nu. Vad tanken är. Det är svårt och kanske få fram här nu. Antingen blir det en liten snake på de här tre spelarna som kommer att dra sig ner mot B-sajten sen. Bara försöka någonstans sälja att det är på väg till A det handlar om. Det ser onekligen ut att bli så. Det finns ingen anledning att ha två stycken lurkers här nu. Och det blir faktiskt en liten ormen. Klassiska ormen på tre spelare. Det handlar om att inte ge bort sina positioner. Vi ser Lin tillsammans med Steps som sitter ihop av Kruben Barrett. Så Lins positionering handlar om att sälja Crab. Eller förlåt Steps. Åh, vad vackert han gör det. Han kan mer än att sälja. Han kan få in en fralla också. Vinner han duellen. Det gör han. Får faktiskt en inne. Tappar två innan han går ner.
är så viktigt, det är så viktigt. Ah, Steps, jag hade såklart föredrat att du satt ner en stund till. Att de var inte offensivt och plantar, men det är 3-1 i alla fall. 3-2 där, och där är det over and out med 0-9 framme. Och win or lose nästan, att får man ju acceptera att jobba overtime. Eventuellt. Boosten B har de inte gjort på hela matchen, tror jag den kommer nu. Eller? Ja, de ger upp den. Två stycken nere kunden. De ger upp alltså mitt och långa. En jobbig grej här nu. Det är MPN och de är nere och vevar. De tar beslutet. Aj, aj, aj. BLA, men den blir tradad. Fokus är där och då vet de någonstans att A-site är öppen. Rotationen är på väg. Krabban är... Eller? Ja, där måste de förstå någonstans att rotationen måste över. Såklart trycker de av på dem. På den information de skaffar sig. Här finns ett kart. Ja, och då är fokus eliminerad också. Nu, här, redan här måste man börja spara. Det är jobbigt. De gör en gamble. Men jag kan fortfarande inte förstå varför instakalet ruta A inte kommer alltså. Det är vad de har i göringen. Sitter man över på Team Unison sida nu så kan man nästan efter dubbla timers förvänta sig någon typ av förändring i den här rundan. Och det gör de nästan. Hur mycket information får han Pachisaurus i det här läget? Man har i alla fall erövrat korta B med tre spelare. Kan man göra en rotation på det? Kan man göra någon typ av rotation på det? Försöker connecta, försöker hitta en entry conne. De väljer att glida förbi den. Då ser vi att en M4 befinner sig close up i toilet. Och där kommer det gå. Krabban, den är inte så tjock den vägen, krabban. Ja, vinner han den, det gör han! Vilken timing till krabbans fördel! Och då kommer de faktiskt in! Nu är det confidence en runda som denna. De gör något annorlunda. Det känns som Team Unison inte riktigt hade koll på var de kunde befinna sig. Liam är rädd för att någon har tryckt bank redan i detta tidläge. Det är ju den lilla gamblingen man gör genom att släppa lång fullständigt på det viset. Och de är sakta men säkert på väg över där. Får man informationen. Och, det ska väl mycket till för Team Unison ska kunna kasta tillbaka detta till sin fördel. Måste. Ah, Steps vill vara framme och veva. Det vill Mel 09 också. Det är en flawless runda. Det handlar om antingen en overtime eller så glider vi över på en vertigo. Det är de förutsättningarna vi har. Men det var ja, vi lämnar den bakom oss alltså. Vi lämnar den bakom oss. Går väldigt sakta fram, ungefär liknande igen. Väljer att flasha där. Kommer Steps lämna positionen. Yes, det gör han. Faller av igen, men står ändå stadigt kvar där. Problemet är om de glider upp toa och eliminerar fokus. Då är det en dubbel entry A. Vi kan se vad som händer om Steps. Han väljer att ta den positionen istället. Och det går sakta. Det är... Nej, Steps öppnar upp det. Steps öppnar upp rundan. Och vad händer borta på A-sidan? En är nära. Steps måste ta position lång. Lös! Nej, jag trodde det var träff! Jag trodde det var träff! 100% träff! Servern är riggad! Det är bugg! Vad har man kvar att kasta? Den släcks av smoken dessvärre. Kommer lägga en till, kommer också släckas. Ja, det är två stycken molly som är helt useless. Kommer man våga sätta den här ninja-defusen återigen? Nu är de på väg upp i alla fall. Det är ingen smoke till hans väl. Måste gå torr och det är bara krabban kvar. Och jag tror mina vänner vi kommer på sen overtime. Visst är det så. Nej men det brister lite. Alltså jag tror det har lite när det kommer till kritan. Och det börjar tajta till sig. Vi ser det ofta i slutskedet av matcher. Vi ser det nu på lite overtime. Jag vill inte ropa hej för. Men att det någonstans det knyter sig lite. Det är lite nervöst. Och så går man bort sig konne. Då går man in i ett crosshair återigen. För att man söker picks. Eller vad man gör. Söker info. Kalla det vad ni vill. Det är i alla fall att man går bort sig. Och skulle det bli en 0-3 här på CT-sidan så kommer det bli en jobbig resa. Och söker man igen. Men nu är man man down så nu kan jag någonstans köpa det. Nu kan jag köpa det men det är återigen. Det är inte så att Team Unison behöver göra några big plays direkt.
Tyvärr. Och så kolla splitten på CT-sidan. Här måste man gambla upp det någonstans. Gå ner Conne, rota över till jag och gör någonting. Någonting åtminstone som man kan supporta varandra. Linde återigen barrel-positionen. Nej, eller? Jo, det är han. Nej, det var krabban. Det var faktiskt krabban den här gången. Jag ber om ursäkt. Jag ber om ursäkt. Lind kommer där som sista med 1-5. Och jag kan säga, tyvärr, så här långt, total dominans, Team Unison på overtime, men Linnis kassa har ingenting att hämta, åtminstone första halvan. Definitivt. Det är vad de har i kikaren nu. Vad härliga ungdomar. Valt att känna och klämma lite, känns det mer som för att bomben ligger bakom. Det är en liten split 3-2 nu. Linde och Steps går som en duo. Kan man öppna upp runder, vi ska handla med det. Mail 09 med en opening kill borta vid monster. Tycker även där är onödig peak av CT-killen. Kan ju bli att man vill någonstans kanske hitta. Frågan är vad som kommer hända korta B där. Är man redo för den här boosten på sandbags? Leta. Man står med ned uppe. Fokus tagen lite off guard i det läget. Vad har man för information på det? Man vill alltså spela BLA solo borta mot långtor för tillfället. Och kan det vara så att man kan på timing komma förbi den så har man åtminstone bara en på A. Men det kommer bli jobbigt. Han kommer bli som en liten lurker slash backstabber oavsett. Och där får han otroligt mycket information tror jag. Är man vaken nu? Är man vaken? Man har ju inte clearat här ordentligt. Nej, han kommer få två i ryggen. Man vinner den i alla fall. Det kommer bli jobbigt. 30 sekunder kvar cirkus, men där börjar man ansvara för ryggen lite grann. Ah, jobbigt. Man har ju sig med 09 i en bananposition som han inte har spottat riktigt nu. Då går de runt varandra dessutom. Liam kommer eliminera den spelaren, visst är det så. Nu får vi inte ta del av resten. Och nu är det faktiskt en 2-1. Steps måste överleva. Passisaurus kvar, löser den sista. Matchen lever. Mikropixel och jobba med mikropixel. Han missar skottet. Jag tror det är otroligt kursam. Mail 09, en entry. Hukar sig. Kommer väl gå på ytterligare. Du får dubbel på lången. Har öppnat upp runda fantastiskt. Har gett möjlighet till att dra detta till en OT2. 5-3. Och nu börjar det ofta bli så att CT börjar vandra på kartan. När man är numrerat underläge. Skapa kontakt. Försöka få tillbaka manskapet. Känns som man gamblar lite. En spelare för långt. Det är en trippel så här långt. Mail 09 öppnar upp. Runda 36 med 3 stycken frallor. Samtliga på lången. Nu dunkar man in B. Jag tycker även om man gick solo där denna gången så är det useful info. Denna gången är det inte bortkastat. Och fokus vill han fram och leka. De vet vad sista är. Nu borde man spela klokt. Lugnt, disciplinerad och strukturerad. Frågan är var det plantat. Han brinner. Och det är med 0-9 som tar 4 för rundan. Vi har OT2 mina vänner. Vad är det som jag säger? Så jag sitter på nålar själv just nu. Jag brukar ändå vara lite någorlunda lugn. Och kunna hantera det här. Men det är jobbigt läge nu. Nu vill jag bara se blå text uppe till högra hörnet. Och det ska vara framför det gula. Det är det enda jag vill. Återigen en passiv runda. Vet inte om man var fram och nosar lite mitt. Man klämmer in steps på långa. Ändå en position han inte har fattat på tidigare. Så kan det ändå vara lite play kanske. Nej, den connectar inte. De är close up toa. Det kommer fokus snart bli varse om. Kommer han snart bli varse om. Bomben och plockad höll jag på sig. Han fick inte den riktigt med sig. 5-5 fortsatt i spel. Vi glider sakta men säkert ner mot den här berömda minuten. Nu söker man och närmar man sig ändå ett A. Avslut känns det väl som. Det kommer bli execute A. Det är onekligen ut så. Fördelen här är att man är 3 spelare uppe. Och man har väl lite utis ändå att jobba med.
Rabban, var är du? Du har blockat hela monster. Och nu när jag är på 40 sekunder så måste krabban förstå att det kommer inte bli en B-pop. Jag kommer inte komma till T-spawn. Nu har man låst in siktet för jumpspotten. Den kommer och lite popflash. Det kommer diverse grejer. Steps glider över på lången. Fokus är fram och naggar. Nu måste det gå till Limbic. Åh, vilken AVP för alla anlägger. Steps. Ready, går man igenom. Mail 09, vågar du? Vågar du? Det är stökigt, det är stökigt. Han vinner ettan, han vinner tvåan. Och det är bara en spelare kvar. Det är Passisaurus mot tre stycken Limbic kassaspelare. Och nu handlar det om att spela klokt, disciplinerat och framförallt tillsammans. Och det är Mail 09 som även där lyckas connecta en huvudbula. Vi har 22-20. Vertigo, here we come. Men de motbevisar mig faktiskt både på Ancient Overpass och vad. Det är samma resultat liksom. Det var 8-7. Det har varit otroligt jämn match. De har liksom följts åt hela vägen. Nu har vi en pistolrunda. Nu ska vi se om vi kan få en lite bättre så här. Just nu ett kassa som står faktiskt väldigt, väldigt passivt långt nere, eller? Långt ner i rampen tror jag de står och så gör de. Och försöker någonstans få Team Unison att antingen undra en massa eller gå bort. Så nu dunkar man upp. Den här Sandbergskillen, har han begett sig därifrån? Det har han inte. Han är kvar. Kommer de vara med på honom? Han kommer wide ut i rätt tillfälle. Gör han inte. Steps i vaken på den. Får en entry. Och då är han borta. Planten kommer väl rätt så ostörst komma ner ändå. Han lägger en salva genom röken. Connectar inget. Och nu ska det jobbas retake. Det är 5-4 övertag. Linmix kassa. Kittet finns. Nu vill man ju hitta huvudbulor givetvis. Man har fått upp en lite större bas. Nu händer det. Det är med 0-9 steps. Glider fram som en duo. Som en fin duo. Eliminerar han som defar. Det är bara en spelare kvar. Han är sido. Och nu vill fokus av med saken igen. Återigen ett vapen. Kör vi så här. Krabban har bara en flash. Steps har bara två flash. Det är lite sådär läckert. Men jag tycker återigen man ska spela. Ja. Ah, får de en entry. Det är faktiskt en bra popflash. Han är lite grann väljer att repeaka det eller lägga ner. Så var det nog han var sugen på. Kanske inte det bästa beslutet han har tagit. Men samtidigt så tar ner den ganska så kraftfullt på Steps och Lin. Nej, den Aileen. Oj, okej, den tog inte så pass. Jag trodde du skulle elimineras. Den positionen är riktigt bra. Ah, gör det bra Steps. Han hittar huvudet. Inte mycket han har att jobba med, men det räcker. Upp. Och väl wide ut det. Överraskar faktiskt BLA tillräckligt mycket. Åker ner 3-2. Nej, den kommer vara jobbig däremot. Ah, det tar damage. Bra med damage. Både Steps och Liam. Eliminerar man en spelare. Man försöker skeda den. Det gör man inte. AVP:n glöder just nu. Kobra med den. Nu är det Lin solo. 1-2 clutches. Du är den enda i Linmix-kassan som har utfört det här uppdraget. Men detta är jobbigt. Detta är otroligt jobbigt. Han försöker komma förbi smoken. Om man väljer att gå. Jag tror fortsatt att man kan gå över på han väljer att slå Molly Lind. Offrar sig nästan för den entryn. Ser det ut som. Han offrar upp sig fullständigt. Och den här döringen behöver vi inte ta del av. Hans resa är slut. Ah, fokus spoilar sin spot tror jag. Väljer. Vinner faktiskt den där. Och han står solo. Totalt solo BLA. Och då kommer rotation. Och då är frågan, vad vill man göra? Liam har liksom inte erövrat offsite riktigt. Men man har faktiskt utis för att kunna blocka offsiten på ett bra sätt och komma in med bomb. Och då har man inte så mycket kvar. Man är uppe. Man är uppe och nosar tidigt. Mail 09 är borta. Han var den som var först uppe site. Vinner man den, det gör man. Krabban löser dubbelkrabban. Hur vet jag inte. Och nu väljer Steps kommer gå på den lådan. 100% känner Steps. Ah, förlorar duellen. 12 ynka HP kvar. 12 ynka HP. Han har ett kit. That's it. Han kommer få deffa totalt öppet. Och här måste man ju jobba väldigt, väldigt... Väldigt, väldigt tillsammans. Och det kan man funka inledningsvis av matchen. Får se om de går tillbaka till det. Nej, nu är de B igen.
vinner i sig en entry. Jag ska inte klaga om de vinner runder i sig, men nu är de uppe B. Lite mer powerful denna gången. I sig inte bomben med. Jag vet inte om de har bestämt sig fullt ut, men de är uppe och vevar åtminstone. Nathan kommer. Genom, han är genom en och bakom. Vilken dålig timing av finnaren egentligen. Ska man få ytterligare en? Och det är nedstängning, men vi ser vad som händer på minimappen. Man är på väg upp och dag, man kommer smaka vänster. Man kommer få friplan med AVP'n, får inte ta bombhållaren. Då är man over and out, en har lurkat sig in. Fint gjort av mail 09. Det var nära, där var det krabban som var uppe, visst var det det. De två ynglingarna löpte upp med sina små pinben upp på offside. Och nu kan de väl göra sluta som de börjar, så att säga. Där de jobbar afterplant på offside på ett fantastiskt sätt. Oh, man widear långt på den flashen. Måste lägga. Nej, han deppar. Det är over and out. Det är over and out. Tyvärr. Men det gör inget, det gör inget. Oh, det är livsfarligt. Farligt. Jag är så orolig genom den smaken, alltså. Nu roterar de på tok för mycket. Nu så tror de såklart det blir en B-pop igen. Fokus är som supportplay. Han går till och med förbi steps i rotationen. Men det har att göra med steps AVP troligtvis. Krabban får info. Söker och får info. Väljer att falla. Mail 09 är fortsatt aggressivt. Ja, han hittar en linje. Jag vet inte om han såg han eller. Det gör man inte. Där finns en linje att skjuta på kanske. I don't know. Efter den entries vill man att falla offside. Eventuellt spela retake. Men försöker tyda lite vad det man vill göra med denna rundan. Över på finska sidan. Just nu ser det ut som man går i samlad trupp. Här är det viktigt steps. Här är det otroligt viktigt att du connectar första. Det gör man också. Om man spottar en till plus bomb. Mycket information. Kommer att sätta steps under högst tryck. Fokus över i rotationen. Det är bara en spelare kvar. Och där är Lind också. Hjälper till. Speps. Nu heter han Speps alltså. Och nu är det lite sådär. Ja, jag vet inte. Men så länge man håller fokus. Om man tror på det här. Och där sitter en boost där. Men någon linje får den som sitter underst. Det var väl mer tur än skicklighet kanske. Och när han gick ner i fallet, han har 9 HP återstår. Frågan är om man vågar kasta AVP till honom och göra det bytet. Vågat i så fall. Med 0-9 på AVP, frågetecken. Han gör inte bytet. Han står ändå fortsatt aggressivt. Alltså han står, jag får titta här, när han står i nedposition. I don't like på 9 HP. En poppeflash. Lin CS, han rör inte en fena. Och det är för att fokus ansvarar för ifall de trycker upp B. De ser ut faktiskt att göra någon typ av B-split här. Vi har en lurker i hyfsat bra position mitt. Och sen är det en trestack som sakta men säkert tar sig upp mot B-site. Nu måste rotationen komma över. Det kommer vara långt annars. Men 09 var på väg, trodde jag. Nu väntar man på en A-pop. Man har alltså släppt i princip allting. Man vinner en etta, men vinner man inte två, det gör man inte. Nu handlar det egentligen om att fokus ska överleva till. Där kommer undsättning. Inte gå ut på 20 HP. Han får i sig en innan han gör det. Liam 9 HP, två stycken i otroligt aggressiv position. Steps skjuter igenom den, har du gjort för. Han får en alltså. Jag såg inte ens den, krabban. Krabban får president. Yes sir, krabban. En mot en slutade, men det är Lil Mix kasta. 15-11, mina vänner. 4 chanser på sig och knyta den här maratonmatchen. Måste vi ändå kalla den? Ja, det är sant lite. Köpet över på T-sidan. Det blev ju plant som sagt. Kommer 5 stycken akkord. Lite sådär. Mindre dos av utilities. De har inte gått av mycket den här matchen. Det är otroligt mycket B på de här finnarna. Just nu är de en fyrstack över där igen. Vågar man rotera? Vågar man? I och för sig, de här retakesen har gått hyfsat bra ändå. Det får man väl ändå ge dem. Nu är det på B. Det dunkar in och där är Molly och där är grejer. Där är framförallt en fokus. Aggressivt framme. Smokers ligger nere. De har eliminerat spelarna ifrån CTS. En liten glipa. Hur close up vågar man stå?
Lin kommer wida lite på CT. Man jobbar tiden, man låter det feda. Nu poppar det in och nu kommer man. Man kommer som kraft och det är steps och det är fokus. Nu är det bara två spelare och det är fyra i limitkassa. Det är det sista vi ser, det är bara en spelare kvar. Krabba för president! Han tar den sista av oss 16-11, mina vänner.